Tillåt mig att introducera det nya sällskapsspelet Från och med nu. Från och med nu. Ett lite knasigt och klurigt spel kan man säga som jag har kokat ihop. Ett spel som man kan spela hela familjen med vänner eller vad man nu är för gäng. Det är inte viktigt det här just nu. Man öppnar det väldigt enkelt på det här viset. Det är ett regelkort. Det är en stor röd knapp. Den stora röda knappen. En kortlek och det är ett helt gäng med såna här vinstmarkörer, såna här markers som då man ska använda till någonting. Jaha, vad intressant. Sen börjar då en person som började, kanske jag. Går det bra? Går det bra? Och sen gäller det då att dra den första regeln för spelet. För spelet har inga regler. Va? Säger du. Va? Varför finns det inga regler i spelet? Det här är reglerna. Nu börjar det. Och då tar jag upp ett kort och läser det kortet. Och där står det. Från och med nu måste man säga, då ska vi se, innan man drar en ny regel. Helt plötsligt så har vi nu en regel som alla måste memorera och komma ihåg. Okej, man måste alltså säga, då ska vi se, innan man drar en ny regel. Okej, jag är med, jag är med. Så då är det då nästa persons tur. Det kan ju vara jag. Nu är det min tur, nu är jag en annan då. Så, är det min tur? Då ska vi se. Från och med nu måste alla ha en handflata på bordet. Ja visst. Och då måste alla ha det. Då gäller det för alla andra att vara domare. Och se till så. Om någon missar en regel. Då trycker man på den stora röda knappen. Du, Jonas. Hade inte en handflata i bordet. Och då får man ett poäng i form. Då får man ett poäng i form av en sån här liten marker. Och den som trycker på knappen flest gånger när någon har gjort fel och får flest såna här poäng i sin samling, ja, den blir kvällens krönte konung och drottning i spelet från och med nu. Från och med nu får man bara lägga ner kort på bordet med vänster hand. Från och med nu måste man hytta med näven mot taket efter att man läst en ny regel. Från och med nu måste man låta som ett läskigt monster när man läser en ny regel. Från och med nu! Och så här håller det på. Och håller på. Och håller på, håller på, håller på med de här reglerna. Men som tur är, så fort det har blivit fel, då får man ta alla reglerna, lägga dem under sitt leken. Och så börjar en ny runda med en ny regel. Ingen omgång är den andra lik. Ingen spelkväll är den andra lik. Det blir en unik runda varje gång. För reglerna blandas. Det blir nytt. Det blir hip som app. Och man säger, kommer ihåg den här gången jag hade en handflata i bordet? Och sen så skulle jag, ja, ni förstår själva. Men hörni, det slutar inte där. Nej, nej, nej. Det finns ju fler spel. Missa nu inte Oopsie och Dubbeltrubbel. Gå in på davidspel.se och läs mer om alla de här spelen.